Denna videon ska handla lite om fork och pull requests. Och jag har väntat lite med den här videon för jag har ju använt GitHub mest för att jobba själv. Men nu har jag hittat ett repository som jag tycker är intressant och som jag vill bidra till och hjälpa till att utveckla, för jag tror på det. Och jag skulle vilja ge samma utmaning till er, att ni hittar något repo på GitHub som ni tycker är intressant och som ni försöker att hjälpa till och bidra till. Det är en jättelärorik läxa som jag skulle rekommendera alla att göra. Men låt oss börja. Jag har hittat ett GitHub repo som heter Avalonia, och det är för C-sharp, som är ett programmeringsspråk som jag tycker om att programmera i. Det här Avalonia C-sharp, det är snabbt beskrivet ett verktyg som tillåter en att skapa GUIs med knappar och fönster och så vidare. Och de här programmen eller GUIs som man skriver, de kan man sedan deploya till alla operativsystem. Linux, Mac, Windows, Android, iPhone och så vidare. Webben också. Och det är ett verktyg som fungerar för alla. Och det är väldigt häftigt. Så det kände jag väldigt så tydligt att detta är värt att lära sig. Det finns konkurrenter som gör samma sak, men man får en känsla ibland över att liksom, detta här tror jag på och detta vill jag lägga min tid på. Och Avalonia var personligen en sån sak för mig. Är en sån sak för mig. Så det jag började med, det var att jag tittade en del på deras hemsida, docsavalonia.net. Och på deras hemsida så finns det då den här guiden som visar hur man använder sig av Avalonia. Och på den här guiden så kom jag sen till slut fram till någonting som heter To-Do List App. Och det är då den ni ser här. Och när jag läste de här instruktionerna och hur man skulle göra på sida 2 där man skapade det nya projektet, där märkte jag att här fanns det en hel del inkonsekvenser och det var rätt svårt att följa, för att de förklarade en del saker rätt otydlig, och sen var det också en del rena felmeddelande i, eller felstavningar i den här dokumentationen. Och här såg jag en möjlighet att liksom, här kan jag bidra, här kan jag nog, eftersom jag är liksom lärare så kan jag se att det här var otydligt, det här kan bli bättre. Och istället för att bidra liksom i någon stor bit så börjar jag med deras dokumentation som jag själv håller på med. Och det här tycker jag är en bra, cool, intressant sak, att oavsett om man är duktig eller inte så kan alla bidra till GitHub repos. Så för att när jag läste den här texten så var det inte tydligt att det fanns två olika sätt att göra samma sak på. Så jag höll på med båda sätten och det blev rörigt. Så det kände jag, det kan bli bättre. Så då tänkte jag, nu gör jag en fork och se om jag kan ändra det som står på den här sidan. Så det jag gjorde, det var att jag först hittade var för någonstans detta, den här texten finns på deras GitHub repo. Så jag gick in här och så sökte jag på Avalonia. Och då Avalonia. Och då hittade jag Avalonia UI här. Och detta är deras main repo, Avalonia. Och om man går till Avalonia UI, då ser man alla kategorier för det här Avalonia UI. Och då är Avalonia själva programmet, och det kan man absolut bidra till också. Men det som jag ville börja bidra med, det var faktiskt det här som heter Avalonia Docs. Och om jag går in här på Avalonia Docs, då kan jag se detta repositoriet. Och här inne så kan jag också hitta då den här sektionen där de pratar om den här to-do-listen. Jag tror den fanns här under Docs. Och sen kunde jag faktiskt söka här i menyn efter to-do. Och då kan jag hitta på docs/tutorials-to-do-list-app. Här fanns då instruktionerna för to-do-listen och de olika sidorna. Och det var ju det här jag kände att här kan jag nog göra en förbättring. Så här valde jag nu att skapa en fork av deras dokumentation. Så sättet jag gjorde, det var att jag går hit, jag går in på deras Avalonia Docs och sedan trycker jag här på fork. Jag har redan en fork, men jag skapade en ny fork här.
Där jag döpte den till Sample och Tutorial To Do List App Change Improvements valde jag att ha som description. Och sen skapade jag en ny fork. Och då får jag liksom egentligen en kopia av det här GitHub repot som är GitHub Avalonia Docs. Och den har jag här. Och det är en ren kopia. Och sättet jag gjorde sen var ju då att jag gjorde som jag visat innan. Att jag tog länken, gick in i CMD här. Folder. Avalonia My Fork. CMD. Sen gör jag en git klon. Och nu så klonar jag ner den här forken som jag har subscribat till eller som jag har skapat. Och sedan så letar jag egentligen i forken upp. Och det kan jag välja nu om jag vill göra här på min hårddisk efter det laddats hem. Kan jag gå in här i Avalonia Documents under Docs under Tutorials To-Do List App. Och nu kan jag göra förändringar här inne. Och de förändringarna kan jag sen pusha upp med till exempel GitHub Desktop som en commit. Och sen kan jag be om att få göra en pull request. Och en pull request är där man säger att nu har jag gjort en förändring här. Är ni intresserade av att ta emot den här förändringen? Och på det här sättet då så kan man som en användare med GitHub hjälpa till att utveckla en produkt som man själv tror på. Och det jag gjorde bara för att visa sida vid sida, det var att jag på det här repot så skapade jag, se om jag kan se här kanske. Så här skapade jag en commit den 23 september. Och om vi tittar på den här committen så ser den ut på detta sättet. Och här kan man se de förändringarna som jag gjorde. Nu har ju inte ni följt den här guiden, men det röda är hur det såg ut ifrån början. Och det gröna är de förändringarna som jag gjorde i dokumentationen för just den här creatinganewproject.md. Så jag gjorde de här förändringarna. Och om vi bara kollar på dem så kan vi se, om vi ser sida vid sida. Men jag tror också man kan se source riff, display the rich riff. Här kan man se sidan. Så ifrån början så stod det så här. On this page you will learn how to create a new project for to-do list app. Och så la jag till att there are two methods to choose from. Så man kan göra den ena eller den andra. Och det ena är Visual Studio Extension och det andra är NetCore CLI. Det var de två jag la till. Här så hade de skrivit in project name, enter to-do list and click create. Då ändrade jag det till in project name, enter to-do list as the project name and click create. Så lite längre text men kanske lite tydligare. Här så hade de skrivit before you start check if you have installed the Avalonia. Då ändrade jag det till de har skrivit before you start check you have. Och då lade jag till if där. Och sedan så tog jag bort the. Här ser ni någonting som är det här kallas för ett filstrukturträd kan man kalla det för. Och de här filstrukturerna, de var oorganiserade, vilket innebär att när man skapar ett projekt så kommer de här filerna inte i den här ordningen, utan det är den här ordningen som de kommer i. Och med det menar jag, om vi tittar här, dessa filerna här till höger. De kommer i den här ordningen när man skapar ett nytt projekt. Men de hade inte lagt det i rätt ordning. Så när man försöker titta som en användare som följer en tutorials sida vid sida så blir det inte likadant som tutorialen berättade att det skulle bli. Och då kan man som nybörjare känna liksom att har jag gjort något fel? Så egentligen, jag gjorde en små förändringar i texten där jag tog bort lite det och den och if och så vidare. Men de två stora som jag faktiskt fastnade när jag följde tutorialen, det var att det var två olika sätt här att göra samma sak på. Så det förtydligade jag. Och sedan var det också det här att filerna kom i rätt ordning. Och efter jag hade gjort de här förändringarna, då så gjorde jag en
en commit av det här. Och ja, hur gör man då en commit? Jo, men det kan man ju göra genom att gå in på repositoriet. Ska se nu. Så då går jag till, ja, egentligen denna där. Så jag går in på de förändringarna som jag vill göra. Och sen när jag gjort förändringarna så kan jag ju då använda GitHub Desktop för att committa dem precis som att när man committar ett eget. Men på deras sån här to-do-lista, så efter man har gjort en fork och man har klonat den till sin dator, så kan man också trycka på det som heter Edit this page här nere. Och om man trycker på det så kan man lägga till sina förändringar här. Så här kan jag gå in i... Här kan jag trycka på något som heter Edit the file in your fork for this project. Och då ändrar jag det på skrivbordet eftersom jag gjorde en kopia. Så jag trycker här nu på denna, Edit the fork. Och så kanske jag ändrar någon text här. Så jag tar bort allting här. Så jag tar bort detta. Och då har jag liksom förändrat. Eller rättare sagt, jag kan ta bort det från hårddisken. Så jag går in här i to-do list app. Så jag kan hitta det. Ja, to-do list app. Och då är vi nu inne på creating a new project. Så jag går in i den här som heter creating a new project. Och här så skriver jag någonting, till exempel hej på. Så. Och så sparar jag detta. Och så går jag till den här edit-pagen. Tar cancel här just nu. Och sen trycker jag edit the file in your fork for this project. Okej, så det är fortfarande den. Jag trodde den skulle ta changesen ifrån min hårddisk, men det gjorde den inte. Men jag kan ta och arbeta med den här, kopiera den och klistra in den. Och nu har jag gjort förändringar på detta sättet. Nu kan jag committa de här förändringarna. Men det vill jag ju inte göra eftersom det här är helt... Det här hjälper ju inte det här överhuvudtaget. Utan de förändringarna som jag gjorde, det var ju de ni såg. Så jag ska gå tillbaks här. Ja, jag trycker nog här nu faktiskt. You have unchained. Do you want? Yes, I want to discard them. Men det jag gjorde, det var att jag skapade de där förändringarna. Och så gjorde jag ett commit-meddelande som hette att jag enhancade create new project section into do list tutorial. Sen refinade jag lite clarification. Jag förklarade vad det var jag gjorde. Alltså vad min sån här commit, vad den innehöll liksom. Så innan så såg det ut så här. Och efter min commit då så sa den här snubben, Max Katz, han sa looks good to me, thank you. Och då så accepterade han min sån här pull request. Så för efter man har gjort en förändring på något sätt, och så har man gjort en commit, då så får man också möjligheten att göra någonting som heter en pull request. Och det kommer efter att man har gjort en förändring, så får man möjligheten att göra en pull request. Och om den här pull requesten då godkänns, så kommer det att integreras i projektet. Vilket innebär att om man nu går in på hemsidan Avalonia, så vi går in här på Welcome to Avalonia, och så går man här nu under Samples och Tutorials på den här to-do list på Create New Project, då kan man se att innan så fanns inte detta här på deras main sida, alltså deras main documentation-sida. Och de här filerna var i fel ordning. Men nu på grund av att jag har skapat en fork, gjort en förändring, committat den förändringen, gjort en pull request eller bett om att få göra en pull request, och sedan så har den pull requesten blivit godkänd av en av de som har hand, som egentligen är
ansvariga för den här delen i det här repositoriet. Så nu har jag som individ kunnat bidra till att utveckla en liten bit av det här projektet. Och det är rätt spännande för att så fort man känner att man får vara en del av något större så skapar det ännu mer engagemang. Och det är blir också väldigt intressant att lära sig det här nya repositoriet. Så det här var det jag ville gå igenom. Hur man gör en fork. Och forken, då klonar man sin dator, sen så kan man ändra det precis som jag har visat tidigare med tidigare kod. Kan man ändra precis vad man vill och sedan kan man göra en commit. Och när man har gjort en commit så får man också möjligheten att göra en pull request. Ja, och det var det också avslutande diskussioner. Nu är jag medveten om att jag inte visade pull requesten här, så jag ska bara se om jag kan hitta den också. github.com. Avalonia, och då säger vi den här Avalonia docs, och sedan forken här på den forken jag redan har gjort, gör en förändring, och så kan vi skapa en commit, och det har vi gjort här. Och här kan vi då skapa också en pull request om vi har gjort en förändring här på create pull request. Så man kan använda GitHubs hemsida helt och hållet, vilket jag gjorde för detta projektet. Tror inte ens att jag har GitHub desktop installerat faktiskt. Men man behöver inte använda sig av GitHub desktop heller, men det underlättar ju. Yes, så här kan man arbeta med fork och pull request på existerande repos och varför man nu vill göra det. Tack så mycket för det här och lycka till med GitHub. Hej!